Idag är vi i Lund och ska träffa Robin Gustafsson som är vd för Avensia. Avensia hette tidigare Inexcel men har nu renodlat sin verksamhet mot att utveckla och sälja e-handelslösningar. Men vad är det egentligen för lösningar man säljer? Det tänkte jag Robin ska få berätta. Tjena, Olle. Tjena, Robin. Kul att ses. Detsamma, välkommen. Tack så mycket. Avensia är ett expertbolag inom e-handel. Vi levererar råd, produkter och hela lösningar till våra kunder. Vi hjälper dem att öka sin försäljning online och även indirekt i butik. Avensia hette ju tidigare Inexcel. Kan du inte berätta lite kort om den här renodlingen som ni har gjort och vad är nya stora satsningar? Jo, redan 2011 inledde vi en renodling mot e-handel. Vi valde då att satsa hela Avensia mot e-handel och byggde upp den verksamheten. Har sedan dess tiofaldigat den. Renodlingen kulminerade 2015 när vi sålde de andra bolagen som var produktbolag. Och nu väljer vi också för framtiden att bygga ett nytt produktbolag inom just området e-handel. Ni har tidigare fokuserat ganska hårt på konsultverksamheten, men varför har ni nu gjort det här skiftet? Ja, konsultverksamheten är ju fortfarande kärnan i vår verksamhet och större delen av verksamheten. Men vi känner att vi ville kapitalisera på vårt kunnande och vi ville också använda det partnerskapet vi har byggt upp med Microsoft och Episerver för att egentligen spränga den här gränsen, att gå utanför de nordiska länderna och istället rikta blicken globalt. Avensia Storefront är ju en produkt som knyter ihop den fysiska handeln med onlinehandeln. Så fort en kund kliver in i din fysiska butik så vet du vad han har köpt online och vad han har för erfarenheter och beteende sedan tidigare. Dessutom så effektiviserar produkten själva införandet av e-handel genom att den är så pass färdig. Det betyder att man sparar en väldigt stor del av integrationen. Upp mot 40% av projekttiden för ett nytt e-handelsprojekt bedömer vi kan sparas. Men vad är det då som gör att Avensia kommer lyckas? Vilka är era framgångsfaktorer? Ja, en given framgångsfaktor är naturligtvis den fantastiska personalen och den kunskapen vi byggt upp. Den har ju gett oss ett produktförsprång som vi nu jobbar med tillsammans med våra starka partners och offensiva partners Episerver och Microsoft. Till detta kommer ju att e-handel är en affärskritisk verksamhet eller affärskritiskt inom verksamheten. Och då är det jätteviktigt med de referenser man bygger upp och där har vi ett stort försprång mot våra konkurrenter. Men hur ser då egentligen Avensias affärsmodell ut? Vad är det ni säljer och hur säljer ni det? Ja, en stor del av verksamheten är fortfarande konsultuppdrag på långa avtal, kanske 5-10 år. Dessutom är vi återförsäljare för ett antal ledande produkter på marknaden och i tredje hand så har vi också våra egna produkter som vi säljer på licens. Men om vi då tittar på just Storefront då, hur kommer de intäkterna att se ut? Ja, Storefront säljs ju egentligen på två modeller. Antingen med en licens där man betalar lite mer upfront och sen en lägre underhållsavgift i ett antal år. Den andra modellen är en subscription-modell där man betalar en jämn avgift över flera år. Detta är ju licensintäkterna. Till det kommer professional services där vi egentligen hjälper våra partners att utföra leveransen mot slutkund. Och till syvende och sist så kommer vi också att själva göra hela e-handelsprojekt baserade på Storefront. Hur är då tanken att ni ska sälja det här till era kunder och varför har ni valt just den strategin? Ja, vi identifierade ju rätt tidigt att det saknas en riktig e-handelslösning till Microsofts största affärssystem. Så där såg vi en möjlighet att gå ut globalt med den här lösningen. Därför har vi valt att bygga upp ett globalt partnernätverk som kan sköta leveranserna ut till handlarna. Hur ser då konkurrenssituationen ut? Finns det inte flera andra aktörer i det här segmentet och vad är det som skiljer Avensia från just konkurrenterna? Ja, om man tittar på konsultverksamheten först så möter vi mycket generalister. Där känner vi att vi har mycket mer kunskap och mycket mer spets och dessutom en enorm referenslista. Skiftar man blicken mot Storefront så möter vi ju ett par konkurrenter, men där ligger vi mycket långt före när det gäller produktifiering, referenser och även uppbyggandet av ett partnerled. Tittar man på den här specifika kombinationen av Microsoft och Episerver så är vi ensamma i världen. Jag äger 2 miljoner aktier, det är lite knappt 6% av bolaget. Hur ser du egentligen på din roll som vd? Vi har ju turen att ha extremt många duktiga, nyfikna, intelligenta människor i det här företaget och det finns en väldig entreprenörsanda. Så mitt jobb blir ju helt enkelt att rikta all den här energin åt rätt håll. Men varför brinner du för just Avensia då? Ja, till att börja med var jag med själv och grundade Avensia en gång i tiden. Jag är inte ensam förälder men det är jag som har vårdnaden nu.
Vi är ju ett ägardrivet bolag i många avseenden och vågar hela tiden fatta nya snabba beslut. Avslutningsvis då Robin, vad är det som är så spännande med det här? Ja, vi befinner oss i en oerhört dynamisk bransch. Man ser återkommande vågor av utveckling och vi har idag en väldigt bra nordisk närvaro och nu ser vi en global möjlighet för Avensia framöver. Tack för idag Robin. Tack så mycket Olle, kul att du kom hit. Tack för att vi fick komma. Lycka till framöver. Detsamma, hej då.